Här ska jag prata lite grann om värdesiffror. Och värdesiffror, det har med avrundningar, ska man kunna säga, att göra. Därför att ibland vill man precisera hur mycket man ska avrunda, hur precis det tal är. Och då kommer värdesiffror med i bilden. Så vi ska räkna två stycken exempel från boken 2317. Vi ska bestämma antalet värdesiffror till närmevärdena. Och nu måste vi skilja på värdesiffror och siffror som är med för och visa hur stort ett tal är. A här. 10003 sekunderna kan vi släppa så länge. Har fyra värdesiffror. Alla de här räknas. Därför att det är så här att nollor räknas inte alltid. Jag ska komma tillbaka till det. Fyra stycken värdesiffror. Därför att alla de här siffrorna anger hur noggrant det här talet är avrundat. För alla tal är i stort sett avrundade egentligen. Men vi går vidare för att belysa det här. 0,0891 kubikmillimeter. Och då säger jag att det här innehåller... Jag ska markera alla värdesiffror där också. Det här innehåller... Inte fem utan tre värdesiffror. Därför att de här två första nollorna, de säger bara någonting om hur stort, eller ja, i det här fallet hur litet det tar det. Det säger ingenting om hur noggrant det är. Utan det är bara de här tre. Så det är tre stycken värdesiffror. På C så har vi 12,00 centimeter. Här kan man ju tänka, men nu har vi nollor i slutet. Nollor i början räknas ju inte. Nollor i slutet räknas de. Ja, ibland kan man säga. Och de räknas alltid om de är efter decimaltecknet. Därför att här säger de någonting om hur noggrant det är. För det här talet 12,00 skulle kunna skriva 12 också. Då hade det haft två siffror. Men skriver jag 12,00 då vill jag vara väldigt exakt här. Och då... har det fyra stycken värdesiffror. Och den sista. 2500 kilometer. Nu börjar det bli lurigt. Det vi vet av det här är att tvåan och femman, de är värdesiffror. Helt säkert. De här nollorna, de anger ju någonting hur stort ett tal är. Istället för att skriva 25 så skriver jag 25 000 och det är en jättestor skillnad på hur stort det tal är. Men det kan ju vara så att det här är väldigt exakt också, det vet vi inte. Det kan ju vara 25 000, 0, alltså väldigt nära. Så då kan både den och den också vara värdesiffror. Så det kan också vara... Eller tre stycken, eller fyra stycken. Så just de här när det är nollor i slutet, men inte efter decimaltecknet, de är luriga. Så de kan vara lite grann av varje. Så grunden, det är två stycken, men det kan vara tre eller fyra.